Och möt Julia Löfqvist, en 17-årig talang som vet vad hon vill. I Sportnytt igår så träffade vi 14-årige Rafael Ymer som följer sina äldre och mer kända bröder Elias och Mikaels fotspår på tennisbanan. En annan ung svensk talang som siktar mot världstoppen och redan hunnit en bra bit på väg är Julia Löfqvist. En 17-åring från Uppsala som verkligen vet vad hon vill. Mitt mål är ju såklart att det blir så bra jag kan och hela tiden utvecklas. Så jag skulle väl säga bäst i världen. Det är mitt mål med min tennis. Så ja. Ja, och livet studsar onekligen Julia Löfqvists väg just nu. Hon är bäst i landet i sin årskull. I mars nåddes främsta placeringen på WTA-rankingen hittills bland världens 1000 främsta. Och månaden före hade Uppsala-spelaren för första gången blivit uttagen till det svenska laget i Fed Cup, tennisens lag-VM på damsidan. Väl där blev det visserligen inga matcher för Julia, men viktig erfarenhet av att vara med i de stora sammanhangen. Och 17-åringen blir upprymd på nytt vid minnet av telefonsamtalet från förbundskaptenen. Ja, det var ju Mattias Arvidsson som ringde till mig och först jag förstod liksom inte att det var sant. Jag blev såklart jätteglad och jag kände bara att jag måste få åka. Alltså, jag måste åka. Så det var jag åker. Så kändes det. Berätta om den upplevelsen. Wow, det är nog en av mina bästa upplevelser. Mina bästa veckor i mitt liv liksom. Det var jättekul att få följa med och liksom se de bästa tennisspelarna i världen. Så väldigt lärorikt och väldigt rolig upplevelse. Har du någon förebild som har varit viktig för dig? Inom tennisen så har jag gillat väldigt mycket Rafael Nadal. För jag tycker om hur han kämpar och alltid sliter på varenda boll. Så jag skulle säga att Rafael Nadal är en av mina stora förebilder. Och för någon som inte har sett dig spela tennis, vad framförallt är du bra på som tennisspelare? Jag brukar få höra att min forehand är ganska hård och är nog en av mina styrkor. Så jag skulle säga att om ni möter mig så slå inte på min forehand. Ja, Julia Löfqvist är redan en av Sveriges största talanger. Men för att bli så bra som hon vill bli, alltså som vi hörde i början av reportaget, bäst i världen, krävs förstås något alldeles extra. Hur mycket tid lägger du på tennis idag? Jag har ju hoppat av skolan, så det blir ganska mycket timmar på tennisklubben. Jag brukar träna runt 5 timmar om dagen. Och sedan så är jag typ 8 timmar på klubben liksom varje dag. Men träningen ser ut som 5 timmar per dag blandat med tennis och fys. Vad tror du blir den största utmaningen, svårigheten för att ta dig dit du vill? Det är att jag måste verkligen vara fokuserad i allting jag gör. Alltså jag kan inte tappa fokus en enda sekund liksom. Men samtidigt måste jag ha roligt på vägen. Så att ha roligt men tillsammans med att ha mycket ansvar och ha fokus skulle jag säga. Hitta en bra kombination. Och vart ser du dig själv om säg 5 år? Då är du 22. Förhoppningsvis kanske jag är och spelar en Grand Slam i Australien. Så det skulle jag säga att det är nog mitt mål om 5 år. Liksom. Men vi får ju se. Vad kommer det sig att du säger just Australien? Jag vet inte. Det bara kom upp min första tanke. Jag har hört att det är väldigt trevligt där. Och så. Men det låter jättebra. Australien. Spännande.